But you are my best friend forever. We won't ever let that end. No. Du armbågar mig, jag kommer få blåmärke här. Här, direkt fas där. Ingen musik. Just det, så var det ju. Ingen musik. Just det, jag sa. Ingen musik det här klippet. Jag ramlar alltid åt höger. Aj! Oh, ja, men vad fan skulle du ramla hit? Att, jag känner korvsmak i munnen. Åh, jag kände lukten. Vi äter korv. Jag gillar korv. Jag med. Korv är bra. Ja, det är gott. Så tjocka korvar. Tjocka korven! Korven! Ja. Vi är rosa idag på två. Det är rosa smurfs. Tjejsmurfar. Well, okay, the blondie and the brownie. Kolla nu, saxen basen. Saxenbasen! Saxenbasen! Hey, ho, Saxenbasen! I live a dream in the true world, oh! Saxenbasen! Idag blir lite slapp. Vi ska berätta om våra favorit barnprogram. Man kröp runt där. Jag kollade Bullybumpa, det var ju liksom det shit när man var liten. Jag kollade jättemycket på såna här teckenspråksprogram. Hur är det? Jag var lite större när jag var liten. Och så kollade jag på Kent Agent. Jag var asrefok. Jag var skiträdd. Jag tycker det var ett jätteläskigt program. Så var det bara... Men det, du måste kolla det nu. Det var bara någon liten kanin eller något. Jag minns inte vad Tuttifrutta var egentligen. Det var en kanin eller något. Va? För jag hatar det och alltid asrädd för ont i fruttan. Jag vet inte. Hon som bara smög. Kristian. Nej, men Emma, chilla nu. Skräm inte upp mig. Emma, skräm inte upp mig. Jag vill inte bara, nej, inte min nya tröja. Snälla, kom och stäck. Nej, Emma, det är chilla. Alltså. Det är bara Tuttifruttan, ditt jävla barnprogram. Man kollar på jävligt mycket. Men ifall man ska sammanfatta det då. Då var det Cartoon Network. Så var det teckenspråksprogram. Och Yu-Gi-Oh för mig. Ja. Nalle Puh. Jag var tv när jag var liten, men det var en Nalle Puh som gällde. Har du tänkt på att vi alltid har varit hemma hos mig? Ja. Jag har aldrig vittat det. Vi har varit ute också och gjort musik i det. Nästa tisdag så ska vi göra en... Kan du snälla lägga ner? Nej. Nästa tisdag så ska vi göra en special. Nästa tisdag blir en väldigt speciell video. Eller hur, Emma? Hej då. Men någon måste få monkeys. Va?